Hej, allihopa. Mår ni bra? Vi får äran att köra sista speeches innan lunch så det blir alltid spännande tidpunkt. Mitt namn är Jakob. Jag är ansvarig på Triggerfish. Vi är en byrå här i stan som uteslutande jobbar med Wordpress och valt att jobba med ganska komplexa projekt. Lite större bolag och organisationer som vågar välja Wordpress. Så jag brukar säga ordet våga, för att det, det handlar mycket om att, att våga ta den här lösningen till komplexa projekt. Vi har fått kunder som Spotify, och Scouterna och Vasakronan. Och ganska roliga brands. Och så har vi då fått äran att få jobba med Plan här. Yes. Anna Boberg heter jag. Jag jobbar som webbansvarig för Plan International. Plan International är en barnrättsorganisation, global, funnits i 80 år i världen. Eh, och eh, har ungefär 90 000 eh, faddrar i Sverige som stöttar vår verksamhet. Eh, och varför finns Plan? Eh, plan är som sagt en barnrättsorganisation och eh, vi jobbar med de rättigheter som många tar för givet eh, i världen Idag så kan ungefär 86 av alla som är över 15 år läsa. Och de resterande 14 där eh, gömmer sig 781 miljoner människor som inte kan läsa. Och av dem är två tredjedelar kvinnor. Eh, idag så är det ungefär någonstans mellan 60 och hundra miljoner flickor som inte går i skolan. Som istället har, eh, Deras utbildning är bortprioriterad. Eh, de eh, får ansvaret för att eh, ta hand om eh, hushållet. De blir kanske bortgifta. Bara idag kommer 47 000 flickor under 18 år att bli tvingade in i barnäktenskap. Och varje år är det två miljoner flickor under 15 år som föder barn. Det betyder att det idag i dag är det 5 500 flickor som går från att vara barn till att vara mammor. 200 miljoner kvinnor och flickor världen över är könsstympade. Den vanligaste dödsorsaken för flickor mellan 10 och 19 år komplikationer i samband med den graviditet och förlossning, globalt sett. Och Jag skulle kunna prata om de här siffrorna hur länge som helst. Men jag blir bara förbannad av det. Och det är därför som jag jobbar på Plan International. Och det är därför som jag jobbar som webbansvarig, för det är mitt sätt att bidra Plan International eh, i Sverige har en webbplats som heter plansverige.org. Eh, huvudsakliga syftet är att informera om vår verksamhet och att samla in pengar till vår verksamhet i de 52 programländer vi har. Och det gör vi genom både eh, att man kan bli fadder och ge ett bidrag varje månad. Eller så kan man eh, ge en engångsgåva i vår Shop. Jag har jobbat på Plan Sverige i tre år och vi har gjort en ganska intensiv resa under de tre åren, där vi de senaste åren då börjat jobba väldigt aktivt med CRO eller konverteringsoptimering. Min bästa kompis är Google Analytics, där jag går in i princip varje dag och bara kollar hur mår, hur mår vår sajt. Men när det gäller konverteringsoptimeringen så kan man inte jobba bara med data i Analytics utan jobbar även med till exempel Hotjar och Optimizely. Jag vet inte om det är någon här inne som jobbar med konverteringsoptimering eller som åtminstone kanske har suttit på ett seminarium precis som detta och lyssnat på någon som har pratat om konverteringsoptimering och hur man genom ett AB-test till exempel kanske har ökat konverteringsgraden med 20 eller 60 eller 160 och Den typen av drömscenarium finns ju absolut där ute. Men allt som ofta så är konverteringsoptimering också ett ganska lågintensivt testande där man hela tiden finjusterar utifrån användarens beteende och önskemål. Det kan vara ett, en aha-upplevelse eller ibland också bara en jaha. Och jag tänkte visa ett sådant case som är från just vår eh, gåvoshop som vi gjorde eh, en eh, kundundersökning med hjälp av verktyget Hotjar eh, för eh, ganska snart precis ett år sedan. Eh, så att vår gåvoshop är ju en, eh, ett sätt för användaren att donera pengar till ett visst ändamål och i utbyte får man ett gåvobevis som man själv printar ut, vilket betyder att Eh, när du i princip på julaftonsmorgon kommer på att just det, din kusins eh, pojkvän skulle ju vara med på julfirandet också. Eh, så kan du faktiskt köpa en julklapp till honom där och då på, på för att Du betalar, och du får ett gåvobevis och du printar ut det själv. Eh, så jag ställde ett antal frågor i gåvoshopen till de som var inne och donerade pengar. där för att liksom komma, komma liksom till rätta med olika typ trånga sektorer i checkout-processen och sådär. där. Och svaren jag fick var inte särskilt revolutionerande eller negativa utan alla var väldigt nöjda och glada med valet att de hade handlat i vår gåvoshop. Men ett av svaren som... Eh, kom upprepande. Då. Det var eh, angående just det här eh, digitala För eh, Man skrev in sin hälsning och namnet på mottagaren, och sen betalade man och sen så skrev man ut det när man fick sitt kvitto. Vi hade ingen förhandsgranskningsfunktion. Och den här eh, eh, synpunkten som ni kan se i den gula rutan visar för att jag blir väldigt rörd ändå över, deras stora förtroende. De gillar konceptet, de tycker att det funkar enkelt, hurra, och handlar utan att veta egentligen vad det är de får i slutändan. Och så kan det vara med den här typen av undersökningar. Man tittar på kundens beteende. Att det, Ibland blir det bara en så här, varför har inte jag tänkt på det förut? Helt enkelt. Det är klart att vi bara just do it. Så fram till i somras var vår webbplats hade ett CMS som heter Pyro. Och vi jobbar som sagt väldigt intensivt med konverteringsoptimering för att få ut mer pengar i fält till de flickor där ute som behöver få sina rättigheter uppfyllda. Vi tog oss an det här ganska skräckfyllda projektet för att när vi satt och lyssnade på Plans vision och vad man jobbar med så insåg vi att om vi gör något minsta lilla fel så påverkar det alla dessa flickor som Plan jobbar för. Så det var inte vilken, vilken webbshop som helst som skulle tas fram där det skulle sälja skosnören utan det som faktiskt var slutresultatet det påverkade världen ganska mycket. Planen hade en sida som var väldigt, väldigt noga testad. Det fanns mycket, mycket tankar bakom allt som var så vi la en strategi att if it ain't broke, don't fix it. Så vi tittade väldigt, väldigt noga på eh, vad som var funktionellt idag, men vad som faktiskt kunde göras lite bättre. Så allt, svaret på alla gåtor det är inte att gå, gå in i varenda kundprojekt och göra en stor redesignjobb och så vidare. Och till saken är också att vi drog igång det här projektet i slutet på maj och sen 24 augusti var den tvungen att lanseras. Så vi hade en som, två sommarmånader, alla semestrar var lagda, vår teamweek såg ganska skral ut, så vi, det var en ganska stor stresspåslag. Så att vi sa att vi, vi gör det här safe, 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 eh, av massa olika anledningar. Så om vi tittar lite designmässigt, så... ska eh, ska se om jag kan se det här. Före och efter, så vid första anblick så är det inte någon jättebra stor skillnad på de här två, eh, två designbilderna. Eh, vad vi gjorde var att vi tittade på konvertering. att den förra designen så hade man blå som konverteringsfärg vilket var samma som loggan och den, den, eh, den blev inte helt optimal. Så vi la en gul färg rakt igenom. Vi plockade fram Bli planfadders med vi konverteringsämnet på sajten. Vi strukturerade om lite i menyn med flyttar ut eh, Hamburgmenyn istället för att där ligger den mitt i. Vi la en lösning där man kan påbörja köpprocessen redan på startsidan. Från tidigare fall så, så får man tvungen att gå in i bli planlösningen och nu så la vi det som en, som en... Ja, jag vill bli planfadder och då är, man, då är man igång, så att säga. Så det här var en massa små, små, små förändringar som gjordes och, och även då som, som vi nu håller på att testa ganska noggrant. Så att, så att det faktiskt blir bra. Nästa del var mobilen. Plan har idag 70 mobila besökare. Och Mycket på grund av det som hände på alla kampanjer från olika, från olika håll. Men, men det vi också såg var att denna, den faktiska konverteringsgraden ligger högre än desktop. Så vi har lagt... Det är inte någon raketforskning vad vi har gjort bland för den mobila men vi har lagt en stick i fötter i botten. Just nu håller vi på att jobba med att få in Swishbetalning. Vi har lagt mobila swipe beteenden men, men, Små, små förbättringsaspekter, helt enkelt för att få, få, en, få en mycket, mycket bättre mobil upplevelse. Och, och framförallt ta bort störande element som vi stöter på på vägen. Govo-shoppen är då WooCommerce Och Rent designmässigt, så är den tidigare designen... Jag kan inte visa det här, men det fanns en massa filtreringsmöjligheter. Man kunde göra olika val för att få fram... När vi tittade på så var det ingen som använde sig av dem utan man försökte hitta en produkt som var, som var lite stökigt. Så att vi, vi har lagt upp att väldigt clean och rakt to the point-design. De, de mest populära produkterna lägger man upp. Och har försökt göra ett, ett flöde som är väldigt, väldigt, väldigt enkelt. Ehm, och minimala ehm, störmoment, helt enkelt, det är väl det vi har tittat mest på. Om vi tittar på lösningen så har vi med två stycken huvudplattformar. Det är Wordpress på ena sidan och det är WooCommerce tillhörande som ligger som grund för hela plattformen. Till det här så har vi tre stycken moduler. Ehm, är, plan har under två års tid varit nominerades till årets bästa årsredovisning eh, av PBC. Och, och det här ligger mycket kraft och, och tankarbete bakom kring att få en, en bättre distribution på digitala årsredovisningar. Och I år ska vi då försöka vinna det här priset. Eh, till, till det här har vi Mina sidor som ligger eh, som en modul som, som just nu... Vi har inte hunnit bygga om, men, men det var också en av de här safe bet-valen eh, vi gjorde vilket ligger nu, och sen har vi en modul från är som är en ganska specifik del av, av hela projektet. Eh, sajten integreras dels med planAPI, där vi, där vi använder rest-API. Sen har vi SPAR för att hämta persondata, eh, både i blupanfladdet och i shoppen för att helt enkelt underlätta checkout och underlätta att vi vet exakt vilken, vilken person vi har att göra med. Vi har betalning... Eh, nej, e-signering. Det här kan man titta i nästa slide, så det gäller att ha koll på vilken man tittar på. Här. Eh, för e-signering så har vi Ascently som, som, som lösning vi har valt. Eh, sen har vi betalning. För, för, för slutkund kör vi DIBS-kort. Eh, företag kör för, för faktura. Och nu håller vi på att jobba med Swish-lösningen som... Jag ville få bli klar idag, men, men vi, vi hann inte det. Eh, och till det här har vi då... Eh, Sociala medier som, för, för, för deras nyheter och olika innehålls... Nyhetshub, helt enkelt, och newsdesk. Ja, så vår shop. Förutom det här digitala gåvobeviset som du egentligen har i din hand direkt efter att du genomfört köpet så har vi också fysiska gåvor som vi skickar ut som paketeras av våra fantastiska volontärer. Vi har också ett tryckt gåvobevis som du inte printar ut själv, utan som vi tar hand om på plan och som vi skickar direkt till begravningsbyrån. Det är när du skänker en minnesgåva. Du kan också i shoppen ge en engångsdonation utan ett gåvobevis till någon annan om du bara känner för att du vill bidra till en bättre värld. Men gåvobeviset, ja. hur Godbeviset? gjorde ni det? Ja, det var en liten, en liten utmaning att få till. För, för tidigare så fanns det gåvobevis, men det var ingen som kunde previewa det här. Så, så lösningen som vi gjorde var att innan man köper en produkt i, i WU så, så kommer det till till varje köp man gör. Man, om man köper Lära flicka läsa, som man kan ge till sin fröken om du köper två sådana så fick du två gobvis. Så det var en, en, en liten utmaning att lösa hela den här modulen och sen få till förhandsgranskningen i olika enheter. Men det var, en, det var en, ett, ett roligt tillägg till WooCommerce helt enkelt. Är ni nyfikna på att se hur det gick för sajter före och efter? Hur det gick för Triggerfish? Exakt. <laughs> nu ska vi se. Ja, de har inte gjort bort sig än. Nej, men vi har färre övergivna kassaprocedurer. Kanske går det att tillskriva till att du vet, du köper inte grisen i säcken. Du kan förhandsgranska ditt gåvobevis. Vi har lagt in också då att vi mäter, att titta på hur många är det som förhandsgranskar sitt gåvobevis och så här många är det som har förhandsgranskat det sedan vi lanserade 24 augusti. Men som sagt, vi har gjort en resa i, med just konverteringsoptimering. Jag tänkte dela med mig av några tips för den som själv står i startgroparna för det, eller som redan jobbar med det. För det är alltid kul, haffa mig på lunchen så kan vi snacka mer om det. Jag skulle vilja slå ett slag för att alltid lyssna på den faktiska användaren på webbplatsen. Gör användartest, alltså personliga användartest med människorna som använder webbplatsen. Gör också Fyll ut det arbetet med formulär och undersökningar, till exempel med Hotjar eller andra verktyg som finns. Och glöm inte bort att Eh, kolla på det interna söket och de interna sökorden. Landar eh, man på den sidan som du hade tänkt att de skulle landa på? Eh, mät allt och gör allting mycket enklare genom att använda eh, tag manager från Google. Eh, som sagt, så mäter vi hur många förhandsgranskningar vi har av det här gåvobeviset, den nya funktionaliteten. vi eh, Eh, lanserade där i, i början av hösten. Eh, vi kollar också vilka, vilka motiv på gåvobeviset är mest intressant. Vilka, vilka motiv väljer användaren? Det ger också, eh, också en insikt i vilken typ av eh, grafiska element kan vi använda på andra ställen på webbplatsen och som vi vet att folk gillar och går igång på och klickar och sådär. Och sen det med just AB-testningen, när man, när man kommer till det stadiet, eh, det är inte alltid man får den här revolutionerande 150 högre konvertering mellan version A och B. Eh, ibland får man faktiskt bara ett nollresultat. De, de levererar ungefär lika mycket. Eh, men glöm inte heller då bort att eh, gräva lite lite djupare på datan för att eh, om man bara nöjer sig med det som man ser på liksom den första vyn i till exempel optimizely, och inte tittar på till exempel hur motsvarande kundresa i mobilen eller så där, då, då är det lätt att man tror att, man inte, att det inte gör någon skillnad med version A eller B. Så det är ett kontinuerligt lärande. Det var allt från oss. Eller inte allt? Om ni har frågor? <laughs> vi tar jättegärna emot frågor från publiken. Superintressant talk. Jag tänker att det borde vara många frågor. Jag har själv laddat upp med ett gäng. Har vi någon? Vi har en publik. publiken. Ja, vi har en längst upp först och sen här nere. Ja. Hej, jag var uppväxt i djungeln i Myanmar så jag är väldigt... Eh, jag känner igen mycket av det här som ni säger säger om det här. Och, eh, min fråga är då, hur går pengarna som jag ger till barnen och i vilken form kommer de fram? Eh, Okej, okay. ja. Eh, <laughs> då kommer vi kanske inte ha plats för fler frågor. Eh, nej men, eh, <laughs> eh, alltså, eh, Plan International är ju då en, en global eh, barnrättsorganisation eh, verksam i 52 programländer. Eh, där jobbar vi med långsiktigt utvecklingsarbete, men vi jobbar också med katastrofinsatser i, när de sker i de länderna. Eh, vi tar emot eh, privata eh, donationer från privatpersoner. Vi jobbar också med eh, institutionella givare som till exempel EU, Sida här i Sverige. Eh, alla projekt följs naturligtvis upp, dokumenteras. Man kan läsa allting i årsredovisningen. Eh, vi har en eh, vi är en eh, organisation med 90-konto så att vi liksom, eh, följer alla de regler som, eh, som kommer med det åtagandet. Och vi är även anslutna till FRI som är en branschorganisation eh, för insamlingsverksamhet. Eh, vi ja. hade en fråga här nere också, så jag kan skicka ner mikrofonen. Vill du köra din fråga emellan, Ola? Eh, ja, i och för sig, Jag <laughs> tänker, jag att, att det blir så lång, men jag tänker vilken utmaning eller vilka utmaningar ser ni i projektet där, Anna, som mer frivilligorganisation eller hjälporganisation kontra kanske ett vanligt företag? Eh, ja, alltså det är många, många, många utmaningar. En av de utmaningarna som jag tror att i princip alla våra branschkollegor har just nu, det är också alla de eh, privata initiativen. Eh, till exempel eh, för, ja, för två år sedan, med den här Vi gör vad vi kan-insamlingen eh, när eh, de här, när, när liksom uppdagades den stora flyktingkatastrofen eh, så att Då är det liksom några privatpersoner som började samla in pengar och på bara några dagar liksom växte explosionsartat utan att ha egentligen... Eh, eh, Ja, rutiner och liksom eh, vara compliant med massa olika typer av regler som gäller för insamling. Men det var liksom bara så här från hjärtat och jag tror att den typen av eh, eh, insatser eh, kommer nog kanske bara bli vanligare och det är där får man ju hitta samarbeten så att man kan bidra med den liksom 80-åriga kunskap vi har av fältarbete med det nya engagemanget som Eh, människor där ute liksom kommer med. Mm. Hej! Eh, jag undrar varför ni ville byta CMS och hur det kom sig att ni valde just Wordpress? Ja, eh, alltså det enkla, enkla på, svaret på den frågan är egentligen att vi inte valde Wordpress. Vi valde Triggerfish eh, när vi gjorde en upphandling för en ny webbyrå. Men lite bakgrunden där. Så vi hade Pyro. Är det någon här inne som har hört talas om Pyro tidigare? Räck upp en hand. Det var en av anledningarna. Där har du svaret på den frågan. <tryck> Tack. Det var, en, det var en väldigt få utvecklare och det var en byrå som, som lade ner då så att man stod med noll utvecklare till hands. Det var också därför det, det var så himla akut att få det här klart på så få månader. Så det var ett ganska abrupt jag tror inte du hade planat att byta CMS i påskas. Nej. <här> inte, så, inte så omedelbart jättesnabbt som det blev. Har yes. du någon mer funderingar ut i publiken? Jo, ja, där. där. uppe till vänster. Det är en, det är en intressant aspekt, helt klart, det här med det som TDH pratar om att det kan vara ett bekymmer att vad gör man om det inte går så bra för leverantören? Så absolut. Nej, jag tänkte bara fråga, hur har ni arbetat med GDPR? Och vad har ni för lösningar på webbsidan? Mm. Eh, alltså, vi, vi, eh, vi har en arbetsgrupp eh, internt som jobbar med eh, GDPR eh, och liksom går igenom alla våra processer. Eh, både när det gäller liksom webben, men också så här, internt. Alltså allt det här med att man ska ha någon som är ansvarig för data och sådana saker. Eh, sen har vi inte... På webben så har vi liksom inte lanserat några nya liksom, eh, delar som, är just, som kommer just ur det arbetet ännu. Vi har fortfarande lite tid på oss. Eh, men eh, sen är det också så att i och med att vi är en del av en eh, internationell, eh, global organisation eh, som, eh, så har vi ju kollegor, alltså de andra planinsamlingsländerna liksom, i Storbritannien, i... Tyskland, i Holland, Norge, eh, Danmark, Finland. Så vi samarbetar också inom, inom planfederationen så att säga. Eh, sen finns ju också då den här branschorganisationen FRI i Sverige som också tittar på det här utifrån hela insamlingsbranschen och hur, eh, hur påverkar det oss som bransch? Så att vi är med i den änden också. Eh, ja. Är ni stressade? Jag personligen känner mig inte stressad än. Nej. Har vi någon mer fundering? Vi har några minuter till. Ingenting mer så här om just e-commerce. Jo. Fråga kanske främst till Triggerfish. Jag driver en webbyrå själv och ofta får vi in ett projekt där vi ska göra sådana här typer av grejer, titta på konvertering. Och då kanske det är en webbsida som har byggts för en ganska många år sedan och då vill kunden komma igång direkt liksom med Analytics. Och Där har vi ibland haft en utmaning i dialogen att man kanske måste först fixa det liksom som är uppenbart fel med den här webbsidan. Jag uh, undrar om du har haft någon liknande erfarenheter, om du har några bra tips, uh, hur kan man kan hantera en sån situation? Bra fråga. Ja, men problemet är när det ligger en gammal sajt som inte levererar och så lever man lite i det blinda. Uh, så det går ju att göra massa olika typer av eller hur skulle liksom, att jag, men ja. liksom din arbetsprocess se ut när du tar dig an ett sådant projekt? Liksom. Ja, jag, st jag står och tänker samtidigt som jag svarar, Så därav mitt lite släpande <laughs> svar. Här. Men, eh, ett spontant svar är Hotjar som vi jobbar ganska mycket med nu. Där vi spelar in och ser och eh, köper in eh, expertis kring att anal analysera eh, besökarna. Där vi får, går från att gissa till att veta. Eh, för mycket av... Ja, men när våra designers sätter igång så, så är det tämligen ofta som man gissar lite för mycket. Där, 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 där jag skulle vilja se på veta mer. Så Hotjar är ett bra exempel, tillsammans med Analytics, och sen börja mäta upp sajten. Men problemet är att vi mäter gammalt. Så att helst vill man då mäta nytt och då kommer man in på fallstudier och, och börja prova design på, på på användargrupper och se vad de tycker. Och Det är tyvärr inte alltid vi får varken budget eller tid för, för den typen av användartester. Men, men det är en utmaning att, att du, du kan mäta upp det gamla väldigt bra men du har svårt att, att prova det nya. Så att, Var det ett svar på din fråga? Ja, men det var bra. Det var hjälpsamt. Tack. Bra. Någon mer funderingar i publiken? Nej. Jag har en fundering. Det pratar du om att det är en ganska viktig sajt. Absolut. Alltså dessutom e-handel. Redan där är det många säkert som så här, man kanske känner att man sover dåligt om natten. Men har du några knep där, Jakob? Hur, hur gör ni för att känna att det inte är någon risk att något går fel i en sån här leverans? Någon takeaway till de som sitter och funderar på men vågar jag göra det här om de har något liknande? Ja, men dels är det väl... Vi har valt Cloudnet som driftsleverantör som, som är duktiga. Sen är det att konstant hålla allting uppdaterat. Så vi, vi jobbar ett, ett löpande uppdaterings... att se till att vi aldrig ligger på gammal uppdatering. Sen är det att ha struktur och processer för eskalering. För saker och ting kan gå fel och det går fel men då är det viktigaste bara att, att du är snabbt som attan på bollen. Så att ha tydliga roller och ansvar för när någonting går fel och upptäcka. Så vi, vi, har, vi har stött på några utmaningar på vägen där vi täpper till upptäckandet att det inte ligger så. Så det är väl ett tips på vägen. Yes. Jag tror att det är ganska exakt på tiden. Det ser ut som att folk börjar bli lite hungriga. Vi kommer att skifta över till engelska för att förklara lunchen. So stay for one minute, we'll explain the lunch. Men först, ett stort tack till Anna och Jakob för en jätteintressant tack. talk. Tack, tack.